här då. Janne har hittat, eller hade hittat en blåsa förut. Som var ganska högt uppe för att ett handkast. Fast nu är den på väg ner då. Jag håller på att avrunda kvällen nu när struten börjar hänga fritt. Kubben fick en nödlandning tyvärr. Troligtvis fötte sig på fel soppa. Mona skulle flyga helikopter tror jag. Måste. Vad är min sändare? Står gubbarna och kollar på. Och Janne är fortfarande där uppe. Jag har ju så länge där också. Yeah.
på flygning här. Ja.